Kissnyheter 26 juli 2025. Det här är Bandjournalen med det senaste om och kring Kiss. Men vi börjar med det här. Ozzy Osbourne gick bort den 22 juli. Hela rockvärldens musiker och fans sörjer den stora ikonen. Flera av Kiss-medlemmarna, både nuvarande och dåvarande, har kommenterat på sina sociala medier. Och det gäller Gene Simmons. Well, I remember the man. You know, we 1974 we were both trying to forge our paths, and we actually played on the same bill. And I will tell you that the masses, you know, the fans are grieving. What can you say? It's just broken hearts. And when I tell you my heart, my prayers, and millions of others to Sharon and the kids, people think of him as the Prince of Darkness. And, you know, on stage, of course, this huge persona, you know, a giant, but at the same time, a loving father and a dedicated husband. You can say whatever you want about Ozzy. There never was an Ozzy before Ozzy. You can't really point to anybody that says, oh, yeah, that's where he came from. He just, scientists call that a singularity, an anomaly. He was just kind of born Ozzy. And as far as I know, his entire life, to thine own self be true, the Greeks say. Ozzy was always Ozzy. Through disco, through foipo, through whatever musical genre there were, Ozzy was always Ozzy, all the way to the end. I mean, it was shocking to see him on his throne, with everybody paying tribute, as well they should, to Sabbath. They wouldn't have been Metallica and lots of other bands. And Ozzy was just, you know, and he was just, you know, giving it all. And you couldn't tell. You couldn't tell. And a week later, devastating. I mean, the fans, my social media and my phone's been off the hook. People are just crying. They're just devastated. What can you say? Paul Stanley, Ace Frehley och Peter Criss. Dödsorsaken har inte blivit offentliggjord, men Ozzy led bland annat av Parkinsons sjukdom och en hel del annat. Ozzy hann dock göra sin avskedskonsert Back to the Beginning, dels med 5 egna nummer och tillsammans med Black Sabbath, där han var sittandes i en läderlappsliknande tronfåtölj. Publiken var närmare 40 000 personer och för säkerhets skull så följdes även konserten på distans av 5,8 miljoner tittare. När producenten Eddie Kramer nyligen medverkade i för detta Twisted Sister-medlemmen JJ French podcast så berättade han om ett projekt som har tagit honom 46 dagar att göra i ordning. Och det är någonting som kallas för Kiss Alive 50. Let's talk about current. Eddie, you just finished a massive job remixing for Atmos, the entire Kiss catalog, correct? No. Okay. I was given the wrong information on that one. Well, the word Kiss is definitely there, yes. Okay. However, it is celebrate. It's a project. I spent 46 days mixing. It's called Kiss Alive 50, which is celebrating the 50th anniversary of the Alive album, the first Alive album. Okay. Which was mixed at Electric Lady in 1975, 50 years ago. And fortunately, they found all the bloody tapes. Thank God. It was incredible. Jeff Fuhrer over at Universal, big shout out to him. He came up with the tapes. He found them. And so we spent all this time restoring them, transferring them, and then I mixed every single show that actually contributed to the final one, plus all the rehearsals that Gene and Paul said, we got to record in the afternoon, which they did, thank God, because we were able to capture some fantastic performances. But what you hear during these this period is that those guys were serious about getting this record out and making it sound fantastic. And then I mixed the final album in Dolby Atmos. So
It's a beautiful package that's coming out I think, late fall. Och det är ju som sagt, nu i höst så är det jubileum för den ursprungliga Alive. Och nu har man grävt fram alla gamla band som finns kvar. Så vi får se vad som kommer mot slutet utav hösten. Kiss Army Storms Vegas görs om till Kiss Cruise Landlocked in Vegas. Anledningen till detta är att Gene och Paul inte var tillräckligt engagerade från början i det här projektet. Och nu så säger Paul Stanley att nu så går vi in och gör ett omtag. Och det gör vi med alla grundstenar som fanns med i den ursprungliga Kiss Cruise. Det enda som skiljer i år är att vi inte har ett fartyg utan det strandade i Las Vegas. Paul Stanley, han köper träbord i Kanada. Efter att ha smugit på ett kanadensiskt företags hemsida i närmare ett halvår så kom han till skott och köpte hem ett specialbeställt bord som är 5 meter långt, 1,5 meter brett och väger 500 kilo. Materialet är valnöt och priset, ja, det är okänt. Bruce Kulick medverkar på en ny skiva och det är bandet Saints Crossing. Plattan heter Unknown Destination och Bruce medverkar på 4 låtar, inklusive den här godingen Flying Away to Angels. Memories of her carry on. Her smile can light up every room. She's one of a kind. She guides you through life situations. She's irreplaceable. Shares her dreams and imagination. Makes them believable. She's flying away to the angels. She's flying away where the angels go. She's flying away to the angels. And she's going to see everyone that she knows. You're her shadow, a reflection of her. She lives inside of you. Stands beside you, she's always there. She's everything that you knew. She lives her life like a celebration. She's so wonderful. An amazing inspiration. She's a beautiful soul. She's flying away to the angels. She's flying away where the angels go. She's flying away to the angels. And she's going to see everyone that she... Gamla Ace-bilder sprids nu på internet. Bilder som ursprungligen togs för People Magazine-tidningen 1980 börjar nu spridas i kisskretsar. Och fotografen då, det var Rianne Rubinstein. Thomas Munters plektrum är tillbaka. Han fångade själv 1988 i Stockholm och efter att ha varit borta i många år så är det nu tillbaka igen. Grattis Thomas! Let Me Know-podden hade ett specialavsnitt i fredags om Peter Criss och där medverkade även Alex Bergdahl för att då fylla i den övriga panelens brist på kunskap kring Peter Criss. Men har man Alex Bergdahl med sig, då vet man att då blir det ordning och reda. Kisskonserten den 21 december 1973 har nu återfunnits. Tjänsten Necrabodium har lagt upp nästan 9 minuter av denna unika film. Kvaliteten, ja, den är sådär, men vilken grej. På YouTube så finns det en snutt från dagen efter, det vill säga den 22 december. Marco Rovinen, Alex Bergdahl och Bruce Kulick tillsammans igen. Ja, inte nu då utan 2016. Men på Kiss Online så finns det nu en fantastisk bild på Alex Bergdahl igen. Bruce Kulick och den bilden är tagen av Marco Rovinen då för en Kiss-grej som heter Kiss in Time. Det står väldigt mycket både om det här och om Bruce grejer i övrigt. Mycket att läsa.
Och vi börjar bli fler och fler som trängs nu på Kiss Online. Först så var det Alex Bergdahl, sen var det jag. Och nu Marko Rovinen. Det är fantastiskt. Och på fredag så kommer sommarens avslutningsavsnitt utav Let Me Know-podden. Där svenska Kiss-evenemang kommer att presenteras. Och vi kan redan nu utlova en härlig Kiss-höst. Amerikanska postverket firar 250 år. Och det lyfter man fram med nya frimärken och kända personer som har jobbat inom posten. Bland annat skådespelaren Morgan Freeman och Kiss-gitarristen Ace Frehley. I Sverige så kan vi ju faktiskt lyfta fram flera Kiss-profiler. Och det handlar om Anders Tegner, Jörgen Hanstedt och Bernt Månsson som alla har varit tjänstemän på posten en gång i tiden. Och till slut så ska vi titta i veckans Kiss-kalender. Och då hittar vi den 25 juli 1980 då den nya trummisen Eric Carr presenterades för allmänheten på en spelning på Palladium i New York, USA. Och nästa vecka så ska vi prata om Gene Simmons fastighetsaffärer. Och tills dess, ha en fin vecka. Vi hörs igen på Bandjournalen.